Walter Krins är i arenan i sin Midsommar Murder-rock här. Fruktansvärt vacker och snygg tycker jag. Du får liksom en stark tia på en 25-gradig skala. Hur är livet i allmänhet för dig? Jo, den är bra. Säker på det? Du är halt och lytt. Vad är det som har hänt i knät? Jo, det är väl korsbandet som är av. Och sen, vilket av dem? Höga. Främre bakre? Främre. Okej. Okay. Vad är prognosen då när det kommer till operation och sådär? Operation på torsdag. Okej, okay, i? Sen Malmö. Mm. Och sen efter det så är det väl 10-12 månader. Ja. Fria. Ja. Har du haft en sån skada förut någon gång? Nej, det har jag inte. Jag har ju haft en muskelbristning i magen. Men det var en månad. Så det, och det var drygt bara det. Så det får vi se 12. Men får du ett korsband från din skinkmuskel från röven då? Eller får du en sån här donerad? Nej, det blir väl man drar från hemskan tror jag. Mm. Ja, från spännande. Låret. Okej. Okay. Har du några lårmuskler för det liksom? Nej, eller kommer du liksom se ut med tändsticka? Jag kommer vara sjukt stor härifrån upp och sen så bara ner eller ingenting. Ja, det är ungefär som när man kommer in i 40-årsåldern. Det kommer du märka förr eller senare. Men du är ju tillbaka nu och dessutom har du ju visat dig vara en demoncoach också i Åhus handboll. Du har bara gått in och coachsegrade dem till en seger bortom mot Ystadpågarna var det va? Tommelilla, ännu värre. Ja, det är bortamatch mot Tommelilla, där hämtar man inga poäng. Nej. Där coachar man dem till sig. Nej, det gör man inte. Okej. Okay. Nej, det gör man inte. Men beskriv, liksom, är det bara en kul grej eller är det någonting som du faktiskt brinner lite grann för? Just coachandet och det taktiska och sådär. Nej, men det är absolut något jag brinner för. Jag tycker det är skitkul med det taktiska och se lite på videos och se lite vad som kommer och vad man kan göra för att lösa det. Och sen så är det också såklart roligt att det är polarna i Osambo. Så har haft en ganska tung vår också, sådär liksom, nytt lag och mycket unga. Och... Ja men precis, mycket nya spelare som har kommit och kanske inte fått så många poäng på vägen nu. Och sen tycker jag blivit en annan inställning på dem och det är väl därför vi också vinner lite. Hur mycket följer du din gamla klubb Osambo? Ja, nu följer de väldigt mycket för att jag är rätt så nära dem och hjälper till och är nere på träning och så vidare. Ja. Svenskar som blir skadade och sen ska opereras och göra rehab, en del åker hem och gör det i Sverige och håller sig där. Andra vill vara hos sin klubb och göra den biten också. Hur kommer du göra? Jag kommer först nu i operationen och sen så blir det väl 1,5-2 veckor hemma. Sen blir det åka ner till Berlin, träffa laget och fixa med alla papper och snacka med sjukgymnasten och alla de som är där om vad vi ska göra. Och sen så blir det åka hem. Så du kan göra de tunga månaderna säger, på östskånsk mark. Precis, precis. Så den ungefär 17-18 januari så kommer jag åka ner där igen. Efter de här 1-2 veckorna. Så för mitt av december ner och några dagar träffa laget och så vidare. Så vidare. Och sen 18 januari tror jag. Okej. Vad kommer hålla dig motiverad under den här tuffa perioden som du har nu? För att många spelare som har drabbats av sådana här skador har ju oftast haft ett skynke framför sig. Jag ska dit. Det är en klyscha att jag ska bli bättre och starkare och bla bla bla. Men vissa har också, jag ska spela det här derbyt eller jag ska spela det här mästerskapet eller vad det kan vara. Vad har du för långsiktig sån här motiveringsmål? Ja, så det har vi inte satt riktigt ännu. Det första är väl att komma tillbaks och vara fullt förberedd för när det väl gäller. Och sen så får man väl hitta delmål på vägen som gör att det blir enklare. Ja, det är det jag menar. Har du något sånt? Nu kommer ju VM gå åt helvete för dig. Vad kommer sen då? Det finns olympiska mästerskap och ja, sånt. Ja, men det är absolut någonting man kan sträva efter. Och bara framöver att jag får spela handboll igen. Att man sköter rehaben rejält och det viktigaste är att man kommer tillbaks och kan spela handboll. Sen får man väl ta därefter lite mål och så vidare. Okej, okay. Du har ju alltid Åhus Beach att se fram emot också. Absolut, ja men det missar jag detta året ju. Nej! Jo, det blir tyvärr så. Ajajaj, dåliga nyheter för men alla. Men coach kanske? Coach kanske, ja just det, just det. Bara den karriären med. Ja, det har du ju redan visat. Du har väl ett guld tror jag som... 2011. Ja, som coach. Ja, coach. Ja, det var ju det med. Ja. Herregud, du börjar bli så gammal och senil att du glömmer bort titlar. Walter Krins önskar dig snabbt och lyckligt välmående start. Tusen tack.